Hallå allesammans, det är jag som är fotbollsnyheter. Och vi drar rakt in i första nyheten. Första nyheten är att Hammarby IF har värvat en ny mittfältare från MLS. Och han heter Gerson Kofie. En riktigt jävla nice och bra spelare. Så ni kan gärna söka på honom på YouTube eller något. Jag har också tittat på honom på YouTube. Han är sjukt jävla nice, tycker jag. Och jag hoppas att Hammarby kommer komma långt med han. Och den andra nyheten är att Hammarbys Erik Israelsson har lämnat klubben. För den holländska klubben Zwolle kommer att spela i. Hoppas han har det riktigt jävla nice i holländska klubben. Och vi önskar lycka till. Den tredje och sista nyheten är att Alexander Isak, den unga talangen. Alltså sjuk bra. Har gått till Real Madrid. Real Madrid. Det är ett femårskontrakt. Jag vet inte riktigt Sara, hur mycket pengar det gick för. Men det var nog en bra summa för han är jättebra. Men vi får önska honom lycka till i sin nya klubb. Och att han får mycket speltid och så. Så han kan komma till Sverige och där äga sönder alla. Så vi kan vinna så här EM och så. Det var allt för dagens nyheter på fotbolls-tv. Eller fotbollsnyheter, sorry allesammans. Jag var fel här. Men det är riktigt lika bra, men sorry. Men ja, det var allt för dagens nyheter. Jag hoppas ni kommer ha det så bra så syns vi. Nästa nyhet. Hejdå!